Idag är det den 2 februari och igår kallade de det att det var the blizzard of 2011. Med tanke på att det föll ungefär 20 inches av snö. Så när jag vaknade upp i morse så såg det ut så här. Och till och med, kolla, till och med vår lykta som stod här, som det stod att jag bor på Seminary University, den föll rakt ner. Som tur var så slog den inte i huset. Men det är ganska mysigt tycker jag. Men tyvärr så ungarnas skola är stängd. Min skola är stängd. Allting är stängt. Ingenting är öppet. Men jag tycker det är ganska roligt med snö. Så nu ska jag gå till parken med ungarna och leka lite. Så ja, hoppas ni har det bra hemma. Puss, hej då!